Här jag ska sitta. Du får väl duga då. Sitter jag bra nu? Jävla pissig stol här i soffan. Fan där. Nej men så, hur låt gick till då? Nej, jag och Dennis, vi satt ju gibbad. Ska du ha en autograf? Vill du ha en? Vi löser sen. Nej men så sidelåten. Vi satt ju gibbad, jag och Dennis. Och så bra snack om att sidor är bättre än bärs. Man kanske ska göra en låt på det hela. Så jag gjorde det. För det stämmer ju. Sitt ner med din bärs, lyssna här på mig värst. Sider är ju allra bäst, allting annat smakar pest. Så den där versen är ändå straight from the heart. Att sider är ju allra bäst och allting annat smakar pest. Det är straight facts. Och det är så det är. Vad snackar du skit för borta? Säg att sider är sämre än bärs eller? Nej, du drar åt helvete, ska du ha en autograf också när du håller på eller? Stick iväg. Fan jävla lim. Kopparberg tar en slurk, vänder sedan upp min burk. Det är ingen burk. Fan också, vem har gjort det här? Kopparberg tar en slurk, vänder sedan upp min burk. 7.0, den är lit. 4.5, den är shit. Nej, den här linjen är baserad på en sann historia. Jag, boysen och Ekerlinjen. De sa, kolla, vi köpte flock Kopparberg. 4.5, så det bara, bort från båten så här. 7.0, det är det som gäller, inget annat. Står och sippar Bud Light, tror att du är riktigt tight. Spanar in någon tjej, men hon säger självklart nej. Så den här textraden är ju bara egentligen, jag bara utbildar folk. Drick man Bud Light, då är du inte tight. Personen går fram till en tjej, tror att han är något. De säger självklart nej, de går inte mig. Jag har 6 massor, jag lovar. Jag svär. Sider mot mina läppar medans du står och deppar. Samma tjej hon ser på mig, glider fram och säger hej. Nej, precis som jag sa innan, den här textraden bekräftar det. Står där med min 7-0, klart riktigt tjejerna glider fram till mig. Och en kille med badlighten, såklart han står och deppar. Med sin badlight på läppar. Släng din bärs och sätt dig ner. Ta en cider och häng med. Du kan ta det jävligt isbana i min gula breeze. Ja, nej, så det här är build-upen i låten då. Släng din bärs och sätt dig ner. För man kan ha kul med någon som dricker badlight. Ta en cider och häng med. Ta, drick en cider, får hänga med. Hur går det sen då? Du kan ta det jävligt is. Man ska ta det lite lugnt så där, men det var också det enda som rimmade på sidan breeze. Du vet väl att breeze inte är en cider. Vänta, va? Det är ingen cider. Vad fan är det då? Det är inte öl. Det är ju en softdrink. Har jag väl haft softdrink min låt? Åh, var det ingen cider? Fan också! Fan att det pressar! Jag tog mina glajer där. Vart var vi? Det var väl på tiden att du vill ha siden. Du vet väl vad det betyder. Dags att öppna våran sidor. Klick, klack. Nej, men den här linjen innan droppet då. Det handlar om att balla i tönten. Han har bytt lag nu. Han är på team sidor. Team cool. Team frän. Det är jag. I alla fall, han har plockat upp en sida nu och det är dags att öppna våran sidan och börja festen på riktigt, för man kan inte festa med badlagt. Medans jag kom hem idag med en traska du gör fram till baren, säger en sida tack, barten säger nej och stack. Bakom baren säger nej, alla får en utom dig, såg dig dansa med en light när du trodde du var tight. Nej, men så här ligger till va, det här är ju spitting the facts nu va. Är du bärsdrickare, kan du inte bara gå fram och traska fram och tro att du kan beställa en cider och tro att du kan bli en lika cool ciderdrickare som mig som kan gå hem med brudarna. Baren säger nej av en anledning till dig, det är för att du dricker bärs och tror att du är tight med din Bud Light. Boom. Facts. Mic drop. Ja tack. Fan vad skämmigt, fan vad pin. När du trodde du var fin, så går det när man dricker bärs. Endast du tror du är fräsch. Alltså jag bara upprepar mig just nu. Dricker du bärs är du äcklig. Nu tar vi ju nya tag, nu när du har bytt ditt lag. Höj din burk, du är en av oss, låt oss alla parta loss. Ja, den här textlinen handlar om att vi tar nya tag, han har bytt sitt lag, ballar killen, dricker cider numera. En av oss. Var med och parta loss. Bredvid. Bärsdrickare, har du hört något töntigare? Vill du ha autografen nu för sig? Ska jag ta den? Inte? Nej? Sen? Okej. Okay. Bärsdricka alltså. Jag tror att de är något. Kolla bara på mitt bling. Min hatt. Kan bärsdricka ha det? Nej, det kan de inte. Det är gött med 182 prenumeranter.